Hej! I denna videon så vill jag fortsätta gräva lite djupare i GitHub och visa hur man kan se vad andra användare gör och hur man kan bli en del av lite större projekt och hur man kan bli en bidragande contributor till andras repositories. Så om vi går in på GitHubs hemsida så kan vi se på dashboarden så finns en liten sektion som heter Explore. Och om man tittar på denna så kan man se väldigt många repositories som håller på att är på trending och man kan bläddra mellan olika. GitHub har också en egen YouTube-kanal där de listar nya saker som kommer på GitHub och saker som kan vara bra att känna till. Så rekommenderar den starkt för att hålla sig uppdaterad. Om vi tittar här på första sidan så finns det många olika typer av repositories som är aktuella just nu. Och här såg jag en som jag är lite familjär med som jag tyckte var intressant. Och här har GitHub gjort en collection med pixel art tools till exempel. Och om man går in på den här så pixel art är ju rätt så här pixlig konst så att säga. Och det används i väldigt många retrospel. Och om man nu vill så kan man ju använda MS Paint till exempel. MS Paint är ju pixel art kan man ju säga. Så kan man ju rita så här. Till exempel. Så ritar man någonting som pixel art. Eller så kan man titta på lite mer avancerade pixel art verktyg. Och de här två första här, de har jag själv jobbat med och använt mig av. De är väldigt bra. Och det finns många, många fler i den här collection som GitHub har gjort. Men om vi tittar på den här som heter iSprite till exempel. Då är detta en renodlad pixeleditor som man kan använda sig av för att göra pixelgrafik. Och bara genom att bli del av en sån här repository, ladda hem repositoriet och framförallt läs readme-filen noggrant så blir man familjär med hur man kan jobba med olika repositories och hur man kan använda det som det projektet som repositoriet tillgängliggör. Liksom. Så, men om vi tittar på aSprite här som ett exempel så kan vi kan ta detta repositoriet. Läser vi lite här på i readme, så vi går till hit. aSprite is a program to create animated sprites. Its main features are sprites. Okay. Här har vi några issues. Och här har vi lite support. Och jag rekommenderar att om man blir intresserad av ett sånt här projekt, titta på deras hemsida, om de har en. Vi kan kolla på den här. Så här ser ni att här kan vi köpa den här aSprite-editorn. Och då kostar den $19 just nu. Och så kan man ju använda sig av köpa den och använda sig av den. Men vi kan också titta hur den fungerar. Och här ser vi hur det ser ut om man arbetar med en lite gammal style. Och det fina med just detta är att om vi inte vill betala men vi vill ändå använda den här editorn, då kan vi faktiskt ladda hem det här repositoriet. Och det som är viktigt att titta på här just nu, det är då på det som heter både readme och install. Men vi kan ju börja titta på install här till exempel. Då kan vi se vilka plattformar och då kan vi se att vi kan compila det för Windows 11. Då behöver vi Visual Studio Community 2022 och Windows 10 SDK. Okej, bra. Detta är alltså verktyg som vi behöver ha förinstallerade för att vi ska kunna köra. Eller i det här fallet för att vi ska kunna compila. Och compila är när vi bygger programmet som vi kan köra. Vi får koden när vi laddar hem detta. Här står det hur vi får tag i källkoden. Det får vi från det här repositoriet. Och så står det här hur vi klonar detta repositoriet.
Och här har vi dependencies, alltså saker som vi behöver för att kunna köra detta. Och då behöver vi någonting som heter CMake. Och CMake brukar vara ett verktyg för att kompilera C++-program. Vi fortsätter dock läsa här. Vi behöver Windows 10, vi kör Studio Community 2022. Sen behöver vi C++. Så här är det tydligt att det här Aceprite, det är gjort i C++. Men om vi har Visual Studio Community, då kan vi öppna det här projektet och sen så kan vi köra det. Vad behöver vi mer? Om vi är på Mac så behöver vi detta. Om vi är på Linux så behöver vi detta. Hur compilar vi då det här? Jo, vi hämtar koden, vi lägger den i en mapp på det här sättet. Vi använder oss av terminalen för att skriva de här kommandona. Okej. Och sen går vi in i dessa directories och sedan så gör vi detta. Och här har vi lite fler detaljer i Windows. Gör vi denna. Okej. Och här de supportar. Min GV är en annan kompilerare. Okej. Så att det är rätt mycket dokumentation för hur man kompilerar detta. Men allt eftersom man jobbar med sådana här repositories så blir man mer och mer van med vilka typer av verktyg man behöver och vad de gör. I det här fallet då så ja, behöver vi Visual Studio. Men det fina med detta är att om vi följer de här installationsdokumentationen då kommer vi ha en version som vi kan köra på detta repositoriet. Och min rekommendation är titta på de olika typerna av repositories som finns. Titta gärna på till exempel Trending. Och ladda hem dem och försök få dem till att fungera på era datorer. Det är jättelärorikt. Så oftast så klonar man bara ner repositoriet och sen så läser man alla readme-files inuti repositories på GitHub. Vi kan ju kolla vilka andra typer av repositories som är trending just nu. Och då kan vi se att för tillfället det är många sådana här LLama 2 och det är ju AI-varianter. ShortGPT, TypeChat, vad finns det mer för någonting? Python. Det finns hur många repositories som helst som gör olika saker. Och det är hur lärorikt som helst att vara en del av sådana här. Och om vi tittar här på olika användare. Vi kan ta den här användaren som heter OLLAMA. Då kan vi se på honom. Den här är det PDVine. Varför kan jag inte komma in på? Så, det var han jag ville komma in på. Då kan vi se här, vi kan se en person som jobbar väldigt mycket med det här repositoriet framför allt. De här gröna, här kan man se hur aktiv den här användaren är varje månad. Hur många commits och kontributioner han gör till olika repositories. Här kan man se olika achievements som han har fått. Och vissa personer får jobb bara på grund av att de har väldigt välfyllda profiler. Där man ser att de är väldigt aktiva inuti GitHub. Liksom. Och det här i sig själv kan man se som ja, men en badge eller en fördel om man nu till exempel söker jobb. Så att vara en contributing GitHub creator är att föredra om man till exempel vill visa att man kan koda. Så, hur kan man till exempel vara med? Så första steget det är att hitta ett repository som ni tycker verkar intressant. Som till exempel här Aceprite, om ni tycker det är intressant. Ladda hem repositoriet. Läs readme och installation-filerna för att få en idé om hur ni kör igång de här projektet. Titta gärna på deras hemsidor.
Ofta finns det också communities, alltså Discord-kanaler, som vi kan se här, där andra användare diskuterar. Och sätt er gärna in i de här repositoriet och hur det är uppbyggt och vilka som är aktiva inom det. Och sen efter man har lagt ner ett antal timmar på de här repositories, då så kanske man också vill se om man själv kan bidra eller förändra någonting. Det man oftast gör då är att man skapar en ny branch och väljer ett område som man kanske vill hjälpa till med. Och hur hittar man sådana här områden? Jo, men det finns en flik här under de flesta repositories som heter issues. Och här kan vi se att det finns 1400 issues på den här Sprite-editorn. Och om vi tittar här så kan vi se att här har vi någonting, här finns det en bugg som är hög prioritet. Och här har vi någon annan, musen fungerar inte. Det finns hur många som helst och det är olika svårighetsgrader här. Så ibland kan det vara att man bara vill lägga till ett ljud när man trycker på en knapp till exempel. Lite mindre saker. Och då kan man välja en sån här. Och så kan man titta på vad är det som är problemet. Vad verkar vara problemet? Och nu när vi har AI också så kan vi ju faktiskt. Vi måste titta på koden, vi måste öppna koden, vi måste kolla på de olika funktionerna på det området som vi vill kanske hjälpa till att lösa. Och sen så kan vi läsa lite grann på inuti issues. Vad är det de behöver hjälp med? Vad är det för problem och vad är det som händer? Och då kan man också ställa frågor här inne. Och sen så om man vågar. Och det rekommenderar jag att man testar. Då kan man skapa en branch av projektet. Och sen så kan man försöka fixa det här issuet. Och sedan så kan man försöka få de som har det här repositoriet att acceptera den här. Nu kommer jag inte på namnet, vad det kallas för. Ska se här. Man kan göra en pull request. Och sen så kan man merge den pull requesten. Och när de som har gjort det här repositoriet, när de creator ser detta så kan de ta ställning till det. Och om de gillar det så kan det ju hända att den förändringen som man har gjort blir en del av projektet och då har man varit med och contributat. Och så kan man tjäna badges på det här sättet och bli en person som kan hjälpa till. Och det här gör så att man lär sig hur mycket som helst på det. Man blir attraktiv för arbetsgivare då man kan visa att man förstår sig på projekt i olika programmeringsspråk av olika typer och att man också kan hjälpa till liksom. Så jag vill bara visa hur ni hittar olika repositories på Explore till exempel. Det finns väldigt många som Trending till exempel. Hur ni sätter er in i de här repositories. Dels genom att klona det till er dator. Titta igenom filerna. Till en början, ta gärna något programmeringsspråk som ni känner till. Och sedan läs README-filerna för att få en förståelse vad det är för typ av projekt, vad det gör för någonting eller vad du försöker att göra. Gå igenom Quickstart så att ni får det till att köras. Sen efter ett tag när man har hållit på så här, då kanske man vill se om man kan contributa till projektet. Yes, jag ville bara visa detta. Jag skrev nämligen en liten notis innan som var att jag tror att man lär sig GitHub bäst genom att arbeta med det. Tillsammans med andra som ni gör här i olika projekt, men också att ta del av projekt som ändå finns publik för alla liksom. Ett jättebra sätt att lära sig GitHub och förstå hur det fungerar och hur man jobbar med det. Jag personligen använder ju det för att backuppa och savea mina egna projekt så att jag har tillgång till dem på min hemmadator och på min arbetsdator. Så det är som ett sätt att spara mina filer på. Men
GitHub är så mycket, mycket mer än bara ett sätt att spara filer på. Yes, så ja, det var det jag ville visa i den här videon. Titta på GitHub och kolla på andras repositories. Var inte rädd för att ladda hem och testa. Det är så ni lär er. Tack så mycket. Hej då.